ibland. Solo, Kjellan, solo! Kjellan, Kjellan, Kjellan! Kjellan, Kjellan! Audio. Hör vad säger killarna pojkar. Ja, de blir ju ledsna. De är så töjda i bak. För Köbe kan vara i sin katedral. Var är Köbeck nu som kan stå för vad han gör? Ligger han och ljuskar eller är han med småkillarna? Var är Köbeck den äck? Var är Köbeck den äck? Köbeck har den den äck. Köbeck! Hej! Både en gång till. Jag har ingen aning om hans namn. Jag kommer ihåg vad han sjöng första gången. Vem ropa? Andreas! Vad vill du? Kom.